Det känns jättebra. Vi är så glada och så nöjda. Det är många som är delaktiga och har röstat och kämpat för oss. Så det är toppen. Är ni lite nyfikna vad vi har här nu? Wow, många knappar. Anledningen till att jag nominerade Kotten var att vi hade gått en HLR-utbildning och då fick prova på det här med hjärtstartare. Och kände att det var ju faktiskt superbra och enkelt eftersom den berättade vad vi skulle göra. Så vi började undersöka möjligheten att skaffa en hjärtstartare hit. Men det var en dyr investering så det liksom föll där. Och därför kände jag att när jag såg detta så tänkte jag nu finns chansen. Så därför nominerade jag Kottens föräldrakooperativ.